Vi har kommit fram till att kunna prata om objekt i JavaScript. JavaScript är ett objektorienterat språk. Även om vi har möjligheten att skriva funktionell programmering med JavaScript så är JavaScript ett objektorienterat språk. Vi ska kika på här idag hur man hanterar objekt i JavaScript. Vi kan säga att vi med stormsteg närmar oss objektorienterad programmering, men vi kommer inte att prata om objektorienterad programmering idag fullt ut i alla fall. Däremot så kommer vi att närma oss hur objektorienterad programmering fungerar. Ett objekt i JavaScript är antagligen det mest vanligt förekommande och den mest fundamentala datatypen som vi har att tillgå i JavaScript. Den korta förklaringen på vad ett objekt är så är det då ett objekt är någon form av sammansatt värde som då innehåller andra värden och andra funktionaliteter så att säga. Om vi exemplifierar istället, så om vi ser en bil som ett objekt, om vi har ett bilobjekt, så har bilen vissa egenskaper. Den har till exempel egenskapen färg, egenskapen mätarställning, egenskapen tillverkningsår och så vidare. Dessutom så har den då vissa funktionaliteter. Den kan utföra vissa saker. Den kan till exempel åka framåt, den kan åka bakåt, den kan svänga höger, svänga vänster, starta radion, stänga av radion. Så om vi ser en bil som ett objekt så har den då vissa egenskaper och den kan utföra vissa saker. Vi knyter alla dessa egenskaper och saker som den kan göra. Vi knyter ihop det med hjälp av ett namn. Så vi kallar den här för någonting. Vi kallar den exempelvis för bil. Och den här bilen har då vissa egenskaper och kan utföra vissa saker. I JavaScript som bekant då, om någonting inte är en siffra eller en sträng, true, false eller null eller undefined, om det inte är någon av dem så är det ett objekt. Ett objekt i JavaScript är en extremt vanligt förekommande datatyp. Vi har inte dykt så djupt i JavaScript ännu så att vi har sett alla saker man kan göra med JavaScript. Men vi har i alla fall skrapat en del på ytan på JavaScript och jag lovar er, objekt i JavaScript är extremt vanliga. Nästan all programmering i JavaScript görs på objekt. Vad det gäller objekt i JavaScript så ser vi även att dessa objekt är dynamiska. Och dynamiska objekt, det är någonting som är ganska häftigt. I JavaScript så har du möjligheten att när som helst under exekveringens gång kunna lägga till nya värden, nya datamedlemmar, förstora saker, förminska saker. Du kan lägga till och ta bort vad som helst till ett objekt. Det finns till exempel en fördefinierad metod som heter delete, så du kan köra delete på medlemmar i ett objekt. Naturligtvis kan man ta bort hela objektet i sig också, men du kan även ta bort delar av objektet under exekveringens gång. JavaScript är som bekant ett väldigt modernt och väldigt häftigt programspråk. I JavaScript så har vi faktiskt tre stycken olika typer av objekt. Jag tänkte det kan vara bra att gå igenom de här tre olika typerna av objekt så man håller isär dem när vi pratar om det. Den första typen av objekt kallar vi för ett native objekt. Ett native objekt är den typen av objekt som definieras av JavaScripts egen språkstandard så att säga. När du har kommit fram till att du vill köra JavaScript så definierar då ECMA-standarden upp ett visst antal objekt som du kan använda dig av. Exempelvis så finns det ett objekt som heter string eller regexp för att ta ett par exempel. Det här är då olika typer utav objekt och de här objekterna kan man göra vissa saker på. Det är ingenting som ni har kodat ihop, det är helt enkelt saker som existerar tillsammans med språket så att säga. Native objekt kallar vi dem där för. Nästa typ av objekt är så kallade host objects och ett host object det är en objekttyp som skapas så att säga automatiskt av den klienten som kör JavaScriptet.
Om du har en webbsida som innehåller JavaScript, så fort du besöker den webbsidan så skapas detta hostobjekt. Hostobjekt, det är en objekttyp som då genereras och skapas av webbläsaren eller datorn som JavaScriptet exekverar på. Det är först här som vi skapar oss objekt som till exempel kan hantera stylesheet-filen eller kan hantera olika delar av HTML-dokumentet eller liknande. Det är alltså ett objekt som skapas så att säga så fort du besöker en webbsida med JavaScript på. Det här objektet, hostobjekt, det kan då hantera den lokala hosten. På det sättet så kan du till exempel ta reda på vilken sida besökaren var på före den kom till detta JavaScriptet med hjälp av back-funktionen och så liknande och sådana här saker. Så, hostobjektet skapas så fort du besöker en sida som innehåller JavaScript och hostobjektet kan hantera saker på hosten eller rättare sagt saker som har med den aktuella webbläsaren att göra. Den sista typen av objekt är user-defined objects. Ett user-defined objects, det är ett objekt som du själv har skrivit ihop. Om du till exempel vill implementera en bil med alla dess egenskaper och förmågor så skriver du ihop ett program innehållande ett user-defined objekt. Det här user-defined objekt som du skriver, det motsvarar då exempelvis en bil eller ett person och den här bilen eller personen har egenskaper och den kan göra vissa saker. När du har programmerat ett objekt själv, då kallar vi det för ett user-defined objekt. Att göra objekt i JavaScript är naturligtvis ganska så enkelt. I och med att man gör det så himmelens ofta så har de ju såklart tänkt på detta och gjort så att vi kan på ett smidigt och enkelt sätt skapa oss objekt. Vi kan till exempel använda namn, kolon, värde, separerade listor. I rutan här framför oss har vi ett litet exempel på en hel del olika objekt som vi kan skapa. Jag skapar mig till exempel en punkt och jag skapar mig en annan punkt som innehåller två stycken punkter och så vidare. Jag skapar mig en bok också innehållande vissa delar. Så ja, på det här sättet så kan man exempelvis skapa objekt. Tänkte vi skulle ta ett litet exempel på objekt. Jag har skapat mig en fil här som heter sexobjekt.html och jag tänkte vi skulle ta och leka lite grann i alla fall med objekt. Vi skapar oss ett litet meddelande och detta meddelande innehåller detta blir mitt meddelande. Sådär, vi har skapat oss en liten textsträng som innehåller det där. Vi kan nu skriva ut den här på skärmen. Document.write och så skriver vi ut detta meddelande. Vi sparar och kör i webbläsaren. Ska vi stava rätt också? Document.write. Sparar och testar igen. Och vi har skrivit ut ett meddelande på skärmen. Det var ju kanske inget som vi inte hade sett förut. Det jag tänkte berätta om det här då är att när vi skapar den här strängen meddelande så har vi ju faktiskt skapat oss en, just som jag sa, sträng. Vi har ju skapat oss en ny sträng här. Strängar är ju ett JavaScript-objekt och den här meddelandet som vi har skapat har vi inte skapat som en sträng som ni ser. Däremot så kommer Java med hjälp av en wrapper att tolka meddelande som om det vore en sträng. Och i och med att Java använder denna wrapper för att tolka meddelande som om det vore en sträng så får vi plötsligt tillgång till olika saker som just ett strängobjekt kan göra. Om vi vill titta lite närmare på det här så eftersom vi har skapat oss ett strängobjekt eller rättare sagt wrappern låter min sträng att leka strängobjekt. Så som vi sa tidigare så finns det ju i ett objekt metoder och det finns egenskaper. Alla strängar har egenskaper. Till exempel
så har vi egenskapen längd. Så om vi skriver ut meddelande.length så bör vi få fram på skärmen, jag gör en liten radbryt här. Vi bör få fram på skärmen i alla fall att vi har en viss längd på detta meddelandet vi sparar och reloadar. Detta blir mitt meddelande 27. Eftersom strängen som vi skapade inte är ett strängobjekt, men däremot använder JavaScript en wrapper runt det här och tolkar det jag skrivit som om det vore en sträng, så får vi då tillgång till strängobjektets olika delar. Strängobjektet har vissa egenskaper och strängobjektet kan utföra vissa saker. Vi använder nu en av egenskaperna som ett strängobjekt har, nämligen längden på en sträng. Om vi tar och fortsätter och tittar på den andra typen av saker som vi får, så är den andra saken som vi får, bortsett från att vi använder här en egenskap som varje sträng har, en egenskap som heter length, så finns det ju även metoder vi kan använda oss av. Meddelande, och så nu ska vi använda oss av en metod. Och en sträng kan jättemånga olika saker. Exempelvis så kan den toUpperCase. toUpperCase är en funktion som tillhandahålls av strängobjektet, detta native object string. Och i och med att vi har ett strängobjekt så kan vi då utföra vissa operationer på det här strängobjektet. Vi sparar och reloadar. Och som vi ser så har vi då använt både en egenskap och en metod kopplat till ett strängobjekt. Vi började med ett vanligt meddelande och meddelandet skrev ut på skärmen. Eftersom JavaScript använder wrappers i ganska hög utsträckning för att tolka innehåll som om det vore till exempel en sträng eller en siffra, så väljer JavaScript i det här fallet helt korrekt att tolka detta som om det vore ett strängobjekt. Och i och med att vi tolkar det som ett strängobjekt så kan vi då använda till exempel egenskapen length och skriva ut hur lång strängen är, 27 tecken. Och vi kan dessutom använda metoder som till exempel toUpperCase för att få utskriften att bli med enbart stora siffror. Förlåt, stora bokstäver. Så, i och med att JavaScript använder dessa wrappers så får vi då möjligheten att, utan att vi ens har skapat ett strängobjekt, möjligheten att använda oss av både egenskaper och funktioner som är kopplade till ett strängobjekt. Visst är det coolt?